Idag ska jag besöka köttbonden Niklas i Hallstahammar. Niklas var en av de bönder som på egen hand fick söka efter kärleken. Alltså jag skulle bli jätteledsen om inte jag fick några brev. Jag hoppas jag får något brev. Det måste finnas någon där som kan älska mig. Och nu är jag väldigt nyfiken på hur det har gått för honom. Hallå, hallå! Hej! Hur är läget? Ja, det är jättebra. Kommer du ut till mig så jag får krama dig? Jajamän, jag kommer ut. Hur är läget? Det är jättebra. Hej! Vad kul att se dig igen. Ja, detsamma. Det har gått lite tid sen sist. Ja, det har gjort. Hösten är här. Jajamän. Ja. Och kärleken är här. Och kärleken finns här. Jag hade ju en jättestor längtan att hitta en kärlek. Jag trodde inte att det skulle gå så fort. Jag trodde inte heller att jag skulle hitta henne som hade allt som jag ville ha. Liksom. Men du, så berätta hur det här gick till. För du och jag ringde till den här fantastiska tjejen då, som du hittade i brevhögen. Hej Pernilla, det var Niklas Lorenz. Hej. Hej. Jag har öppnat alla brev och ett av breven följer jag väldigt hårt för. Och det var ditt brev. Okej. Har du lust att träffa mig? Ja. Vad kul. Jag vet inte vad jag ska säga. Men... Nej, det är inte klokt. Får jag ringa dig sen? Gör det. Ja. Ha det bra. Kram. Ja, kram. Hej. Hej då. Hej. Vad gjorde du? Ja, du gjorde det. När du hade åkt sen så ringde jag till henne. Ja. Bjöd henne på grillning. Och hon kom över. Det gick ju bara ett par minuter när jag såg Linda åka iväg ner för backen. Så tänkte jag, ja men vadå, jag tar upp telefonen och jag ringer direkt. Jag sa det, Pernilla, vill du komma hit och grilla? Ikväll. Hon svarade, ja gärna. Så. Det var jättekul. Och hon kom upp med sin motorcykel och jag höll på att falla ihop. Knäna bar mig knappt. Det är inte klokt. Nej. När hon väl kom hit med motorcykeln för backen, då får jag hennes leende och hej. Alltså, det sitter etsat i bakhuvudet liksom. Men du, hon är här nu. Ja, hon finns hemma. Ja, och väntar på oss. Jajamän. Men ska vi inte gå upp? Jag känner bara att... Det gör vi. Jag är så nyfiken. Jag har aldrig träffat henne på riktigt. Nej. Alltså, mitt hjärta dunkar varje gång jag får träffa Pernilla. Det är hur underbart som helst. Tänk stark för första ögonkastet. Ja, vi kan inte låta bli varandra. Vi skickar sms och det är hela tiden till varandra. Det går inte en dag. Jag sitter och hoppar i den där traktorn. Liksom. Man studsar och försöker skriva. Ta ett foto upp. Liksom. Men gud vad fint ni har gjort här. Ja, Pernilla och jag har fixat. Det är helt nytt. Ja. Det är inte klokt, va? Här har vi kämpat. Med sandstrand och allt. Jajamän. Och här har vi henne. Hej. Hej. Vad kul att få träffa dig. Tack tillsammans. Äntligen. Ja. Han bara pratar om dig hela tiden. Ja. Eller hur? Hej. Ja, men det är ju så otroligt det här. Va? Ja. Den. Ja, men det är det. Garden historia. Det är ju jätteoverkligt. Från det telefonsamtalet till att jag sitter här idag. Det hade jag ju inte ens kunnat drömma om. Så att det skulle gå så fort då. Att man springer på någon som känns så... Så rätt. Men du, den här dagen när vi ringde dig, hur upplevde du det samtalet? Det var, ja, så överraskande och jag blev helt tagen på sängen. Ja. Ja, och sen jättenervös att träffa han. Så att vi åt middag och hade jättetrevligt och han fick en kram. Och sen åkte jag hem. Du tvekade aldrig på att tacka ja till inbjudan? Den kom ju ganska snabbt, om man säger. Ja, jag har en dotter hemma som sa att mamma, åk! Ja. Nu åker du! Ja, ja. Jag var jättenervös. Jag är faktiskt blyg tjej. Att blotta sig känslomässigt, det är svårt. Det är min pusselbit. Ja. Men det var antingen våga eller också undra resten av sitt liv. Det, ja. Och vad är det som har gjort det då? Vad har han, Niklas, som du har fallit för? Han är en Pernilla-kille. Vi har roligt ihop. Vi kompletterar varandra, tror jag. Mycket samma intressen. Och...
Sen han läser nog av mig, fast jag inte säger alltid så, så har han redan känt av det. Mm. Ni har redan flyttat ihop. Blir det förlovning på det här? Ja, det kan vi ju inte förneka. Det kommer ju säkert ske. Det kommer säkert att ske. Så det här känns ju bara helt rätt. Ja. Den här, det måste vara något jättespeciellt det måste komma på. Han ska inte komma på vit häst, tror jag. Han ska komma på vit häst. Oj, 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 oj. Naken. Vilka krav. Ja. Ja, det filmar vi inte däremot. Det här går gränsen. Du får gärna meddela mig efteråt om hon sa ja eller nej. Jag hade inte ens vågat drömma om det. Ja, men det är helt fantastiskt att se er två. Att det skulle vara så underbart och bli nyförälskad, för det har jag blivit. Då ses vi på bröllopet då, ja, helt enkelt. Ja, hej då. Hej då.